Hej, här kommer den sista videon som handlar om provet till nya rekursionssystem, problemlösning som är i vecka 3. Det är alla som äter makaroner, ketchup och köttbullar, och till skillnad från förra videon så tänkte jag använda räknaren för att lösa det här ekvationssystemet snabbt och effektivt. Använda en matrislösning som jag tittat lite grann på. Vi har värden här som säger att Alice får i sig 19 gram protein, 2,9 gram fibrer och 2,2 milligram järn. Och vi ska svara på frågan som faktiskt ställs här i slutet. Det har jag inte med i förra videon, men vi ska svara på hur mycket Alice middag väger totalt. Jag har infört variabler. M, K och Ö, precis som innan, som står för antal hekto makaroner, antal hekto ketchup och antal hekto köttbullar. Och jag har förberett, här har näringsvärden och grejer. Jag har förberett ett ekvationssystem här som beskriver det som Alice får i sig. Och det kan vara värt att ringa in när man får så här mycket data så man lättare hittar det man är ute efter och inte läser fel. Man äter makaroner, ketchup och köttbullar. Och vi är ute efter protein. Vi är ute efter fibrer. Och vi är ute efter järn. Så. Då ska vi se om vi kan ta och lösa det här. Dubbelkolla att vi har fått ut det här rätt. 4,6, 1,5, 13. Stämmer med de här. 2,0, 1,2, 0,3. Stämmer också med det. Och vi har 0,48, 0,8 och 1,5. Stämmer också. Så. Nu tänker jag använda matrislösning på min räknare. Skapa mig en matris som vi kan kalla för A. Som innehåller 3 gånger 3 värden. Och det är de här 4,6, 1,5 och 13. 2, 1,2 och 0,3. 0,48, 0,8 och 1,5. Och sen skapar jag en annan matris som innehåller de här konstanterna. Så jag har 19, 2,9 och 2,2. Sådär. Och det betyder att det här ekvationssystemet här uppe kan vi beskriva med en matrismultiplikation. Det är ingenting du behöver kunna. Men om vi tar matrisen A gånger våra variabler som heter då M, K och Ö. Så får vi matrisen B som då är 19, 2,9 och 2,2. Och vi vill ha reda på den här rackan. Och det kan vi låta vår miniräknare göra. Ta reda på den genom att göra följande beräkning. Vi tar den här matrisen A och så tar vi inversen för den. Multiplikationsinversen för den. Gånger B. Och sen så får vi räkna ut, vi kommer faktiskt skriva ner ungefärliga värden på det här för det blir ganska jobbiga värden. Mycket jobbigare än vad jag tänkte att det skulle bli, men så är det ibland. Jag ber om ursäkt för det. Och det vi får fram i slutändan är det här då. Ska vi se. B till minus 1 gånger B. Där, det är ungefär 1,23. 0,11. Och 1,01. Så många hekto äter Alice av makaroner, ketchup och köttbullar. Hon äter rätt mycket köttbullar. Hon äter rätt mycket köttbullar kanske. Ja. Vi får fram att K är ungefär lika med 1,23. Det får vi inte alls fram. Vi får fram att M är ungefär lika med 1,23. K är ungefär lika med 0,11. Och Ö är ungefär lika med 1,01. Så många hekto makaroner äter hon, så många hekto ketchup äter hon, så många hekto köttbullar äter hon. Totalt äter Alice 1,23 plus 0,11 plus 1,01
ungefär lika med, ska vi se, 1,23 plus 0,11 plus 1,01 blir 2,35. 2,35 hektomat. Svar. Alice middag väger cirka 235 gram. Kanske kan man säga 230-240. Sånt. Så. Vitsen med den här uppgiften var, vad var då? Att se om man kan använda ekvationssystem med tre obekanta. Se om man kan hantera ekvationssystem någorlunda. Liksom få upp dem och börja analysera dem. Även om det är ganska elaka siffror. Och sådär. Det är inte nödvändigt att man liksom räknar ut rätt svar på det här. Det är inte heller min telefon, värst var det ringer. Det är inte nödvändigt att man räknar ut rätt svar för att få full poäng. Eller ens få A-nivå på den här uppgiften. Det viktiga är att man kan liksom tackla ett sånt här problem. Ställa upp ett bra ekvationssystem. Och börja lösa det, även om det är obekväma siffror. Okej, vi ses en annan gång. Hej då!